Hej och välkommen tillbaka. Jag heter Nick Agriam. Vi ska gå igenom korrelation den här gången. Från ordet relation, då pratar man om samband. Till exempel, jag har två olika variabler då. Tittar jag, har de samband dessa. Korrelation är lite speciellt på något sätt att det kan ge oss lite mer bild av vad som händer i verkligheten genom att använda korrelation. Det är i matte 2b och matte 2bc books. Vi kan kanske börja att titta på exempel som de har använt i er bok. Till exempel, vid ett inbrott upptäckte polisen ett stort sko av tryck på brottsplatsen. Vad säger detta om tjuven? Vi vet att sambandet mellan skonummer och kroppslängd är positiv. Det vill säga, personer med stora fötter är i allmänhet också långa. Det är inte ofta att man har lång fot och kort. Långa fötter till exempel. Och sen kort. Det är inte så ofta. Eller kort lång människa och sen korta fötter. Det är inte så ofta det heller. Bland de misstänkta bör polisen alltså i första hand undersöka långa personer. Man tittar på sko nummer X där. Kanske jag kan visa min skärm här så att vi kan se hur de tänker. Så, eller kanske jag kan göra det här till mindre. Jag har läst nu ändå så. Så vi får plats med den här. Så. Okej, skonummer 35, 36, nej förlåt, det ska vara på andra sidan där. 35, 36, 37, 38, 39, 40. 39 igen. 42, 42, 43. Och sen 45. Sen tittar vi på längden då. 150. 158. 160. 165. 168. 170. 171. 175. 180. 183. 195. Titta. Och vad säger den här till oss? Om jag tittar på grafen då. Graf är så här. Så ser jag att den ser ut så här. De är jättenära varandra. Alltså det finns positiv samband mellan dem. Och då kan man säga. Här kanske som. Här är det här nu då, som jag har visat till er. Exakt samma som ni har fått nu. Det här som heter spridningsdiagram. Då visar man här att det är positiv riktning. Om ni kommer ihåg kapitel 1, k-värde. Om det går upp så är det positiv k-värde. Så det är positiv korrelation mellan dem. Det finns olika. Det kan vara starkt negativ, alltså R, korrelation ger man R. Så, korrelation koefficient. Det kan vara stark negativ. Den har negativ påverkan. Till exempel mellan skolk och betyg till exempel. Vad heter det nu då? Mellan att röka och dåliga lungor till exempel, så har man kanske en negativ korrelation med dem. Kan det starkt till och med. Svag negativ. Ingen korrelation om det ser ut så här. Svag positiv och sen stark positiv. Om det är nästan en rak linje som ni hade i kapitel 1.
Så korrelation är positiv när R är lika med 0, större än 0. Negativ när R är mindre än 0. Det finns ingen när korrelation R är lika med 0. Det var dem. Men den här kommer jag att prata lite. Orsakssamband, kausalitet, korrelation. Trots att man får dessa, alla dessa. Ibland får 1, 2, 3, 4. Ibland får man dem. Men det finns ingen riktigt korrelation. De hänger inte ihop. Till exempel, under åren 2000-2010 har antalet barn som föds i Sverige ökat kraftigt. Samtidigt har intresset för löpning som motionsform ökat. Och så får man den här då. Och det finns en positiv korrelation mellan löpning och antalet födda barn. Men det betyder inte att ökat intresse för löpning leder till orsakar. Så det finns inget annat. Det finns... De är positivt korrelerade, men det finns ingen kausalitet, eller det finns orsak, det finns ingen orsakssamband, det finns ingen samband alls. Det är den som är speciellt med korrelation, trots att vi får positiv korrelation, stark till och med, eller svag, eller negativ stark, eller negativ svag korrelation. Men man måste tänka vilka variabel vi pratar om. Om vi pratar kanske om den första som vi har gjort, alltså... skoavtryck, de måste bara tänka på längden och då kan vara okej, det finns kausalitet mellan dem. Men om man pratar om den här, till exempel, ni frågade många som kör BMW och sen säger de, jag gillar äta apelsin till exempel. Och sen så säger, tittar ni att det finns orsakssamband, så kan vi säga att det finns korrelation mellan att de som gillar BMW gillar också apelsiner, typ. Men det finns ingen som ger bevis. Den här nu då, 44-10, exempel i er en bok. Gör ett spridningsdiagram. Jag gör det med min räknare FX, Casio FX 9750 eller 7400, det går bra också. Ska vi titta. Så, 20, 13, 6, 8, 26, 2, 22, 8, 18. Och det här som vi tittar nu, det där måste vi ta bort, delete. Den som vi ska titta nu, om det finns orsakssamband mellan dessa två, om de är korrelerade på något sätt. Korrelation. 10, 25, 40, 18, 4, 32, 18, 29, 13. Så vi ser nu att frånvaro, då får man lite poäng. Lite frånvaro, hög poäng. Hög frånvaro, mindre poäng. Som ni ser här. Och sen tittar vi på graf. Ser ut sådär. Det är negativ. Korrelerad. Så det betyder att, kommer du inte till skolan så får du, Det finns kanske undantag, men det är den som forskningen säger i alla fall, att kommer man inte till skolan så lär man ingenting. Kanske du kan lära den själv, men det är den som forskningen säger. Ja, jag ska gå igenom alla uppgifter igen i boken. Så, men inte kanske den här gången. Så. Titta på dem gärna, men jätteviktigt också att ni lär er genom att lösa. Använda era miniräknare eller vad det är en verktyg som ni har. Lycka till!